Hej allihopa och varmt välkomna till min bullet journal setup för juni. Jag tänker att jag börjar med att gå in med ett citat här på ena sidan som lyder: If you limit your goals to what you know you can achieve, you're setting the bar way too low. Och jag kände att det här var verkligen ett citat som jag ville börja sommaren med. För nu är det ju officiellt den första sommarmånaden på året. Och det här citatet kändes som det perfekta citatet för att jag vill verkligen komma ut ur min comfort zone och göra saker som kanske skrämmer mig lite också. Så startar jag helt enkelt juni. Jag gör också ett litet moln här i en lila rosa kulör innan det är dags att gå in på första uppslaget här. Jag börjar med att skriva juni. Jag kör också igång Narnia såklart med en liten ljudbok. Och sen gör jag en liten krans som ni kan se här. Och tanken med den här kransen var att den skulle symbolisera midsommar. Och jag har de senaste åren inte riktigt fått fira midsommar. Förra midsommar slog jag hemma i vattkoppor faktiskt. Så jag ser fram emot att trots att jag jobbar få fira lite midsommar just i år. Jag gör också en liten väg i den här kransen för att symbolisera att det är Norrland på ingång. Och sen gör jag också lite moln och en sol för att symbolisera alla ljusa, härliga nätter. Jag går också in med en liten grön kulör här, såklart, för att i juni så är det väldigt mycket gröna och solnedgångsaktiga färger som gäller. Och jag tänkte att för att få den här kransen att se lite mysigare ut så går jag först och främst in med den här dova gröna kulören. Och sen för att fylla i alla löv som ni säkert ser att jag har gjort här så går jag in med den här ljusgröna. Så att det blir en liten kontrast mellan själva kransen och löven som sitter i kransen. Jag går också in med små jordgubbar som ni säkert kan se. Som midsommar är ju mycket jordgubbar och det vill jag verkligen symbolisera i form av en jäklans massa jordgubbar. Så de gör jag också tillsammans med lite orangegula blommor. Sen fyller jag i den här solen såklart. Och de här molnen som jag gjorde. Alltså jag blev så himla nöjd. Jag är först och främst in med en lila och sen lite rött längst upp på molnen för att skapa den här lite fejdade, mysiga solnedgångseffekten. Och jag försökte också gå in lite här på andra molnet, men det blev inte lika bra. Men ganska bra ändå. Därefter går jag in med svart kulör på den här roadtrip-vägen. Tanken är att vi ska åka till Norrland efter midsommar och spendera lite tid där och sen så kommer vi åka hem och så kommer jag åka dit senare i sommar också. Men det är väldigt mysigt att spendera tid där så här tidigt på sommar, för i vanliga fall åker vi bara i slutet av sommaren när alla hjortron, hallon och blåbär är mogna. Men nu kommer det bli lite uppdelat och jag kommer få spendera väldigt mycket tid när det är så där ljust och härligt som det kommer vara nu. Och med det sagt så fyller jag också i lite gult här för att symbolisera lite somrigt och härligt soligt. Och sen hoppar vidare till nästa uppslag. Och det här uppslaget är i vanlig ordning min månadsöversikt. Och den gör jag som vanligt med att malla ut hela månaden. Juni består av 30 dagar om jag inte minns fel. Och de mallar jag ut på det här sättet med 6x6 rutor. Jag använder ju en bullet journal från personlig almanacka. Så ifall ni har samma från personlig almanacka eller likadan så är det 6x6 rutor. Men annars tror jag att ni har stenkoll på vad som funkar i era bullet journals. Ifall ni har bullet journals, ni får jättegärna dela mer av det i kommentarsfältet eller kanske skicka bilder på era bullet journal-uppslag till mig på Instagram, för jag älskar att se sånt. Men det jag går in med här är också lite av det här temat. Jag ska ju fira midsommar, jag ska åka till Norrland, där har vi en liten väska och sen så blir det en himlans massa jordgubbar och så gjorde jag också lite noter för jag tyckte det blev väldigt, väldigt gulligt. Sen ringer jag in de dagarna som inte hör till månaden som ni kan se här med en gråaktig kulör. Och sist men absolut inte minst skriver jag ut alla dagar och alla datum. Och det här lilla uppslaget bestämde jag mig för att göra lite roligare. I vanliga fall så brukar jag göra väldigt diskret tema inblandning på de här månadsuppslagen för att jag vill verkligen att det som jag ska göra under månaden sticker ut mest. Men jag ville ha den här kransen, jag ville ha en härlig
liten resväska. Och sist men inte minst vill jag också ha de här bladen, jordgubbarna såklart. Och även noterna. Så det blev lite färgglatt och mysigt. Och nu ska jag gå in med en sax. Som ni säkert ser här så mallar jag ut en liten flik. För att den här månaden så vill jag testa att göra lite annorlunda i min planering. Så att jag börjar med att göra den här fliken. Sen klipper jag ut den. Och på nästa sida så kommer första veckan i juni att vara. Så att när vi hoppar in här på nästa sida så har vi först och främst lite tema och lite sånt där som jag självklart ska gå in med. Men även då alla dagar i veckan och även en liten bokhylla här längst ner. Den här bokhyllan kommer vara för hela månaden. Så jag kommer inte ha en bokhylla för varje vecka. Utan varje månad eller varje vecka kommer jag samtidigt gå in på just den här första veckan. Och fylla i eller färglägga då alla böcker som jag har läst. Eller som jag håller på att läsa. Och för varje litet kapitel som jag läser kommer jag fylla i lite mer. Så att när jag väl är klar med boken så kommer den vara helt och hållet färglagd. Liksom. Ja, ni förstår säkert vad jag menar. Och målet är att jag ska läsa, hur många böcker är det? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 böcker under juni. Vi får se hur det går, jag hoppas att det kommer gå bra. Jag brukar ju inte ha något bokmål riktigt, utan jag brukar läsa lite böcker i taget. Och sen så blir det lite olika antal varje månad. Men just den här månaden vill jag verkligen fokusera på att unna mig själv att lyssna på böcker, läsa böcker och ja, göra det till en liten vana eller ett litet lyx i vardagen, rättare sagt. Jag fyller också i den här lilla böckerrubriken med en gul kulör. Jag gjorde lite temadrag som ni kan se med moln och jordgubbar, löv och de här små noterna. Och sen så går jag in med resten av veckan. Och jag gör också en liten flik här som ni kan se. Och där skriver jag vecka 23. För det är den veckan som det här ska vara. Och sen så går jag också in med alla dagar där såklart. Och fyller i det här lilla temat sist men inte minst. Och jag blev väldigt nöjd med de här lite lila röda molnen tillsammans med jordgubbarna och de här gröna löven. Jag tycker det blev supersomrigt och jag såg mycket fram emot att fortsätta, ja, göra såna här grejer i min bullet journal som inte riktigt jag är bekväm med. Men jo, som ni säkert såg där jag klippte av ännu en flik. Och nu hoppar vi in på nästa vecka efter då, vecka 23, vilket blir då vecka 24. Här är min födelsedagsvecka, eller ja, inte bara min födelsedagsvecka. Det är Kristoffer som fyller år, min pojkvän alltså, för er som inte vet det. Jag fyller år, som jag nämnde nyss, och även min mamma fyller år den här veckan. Så det här blir en liten happy birthday week, så därför gjorde jag tema med en väldigt ful tårtbit, om jag får säga det själv, och även lite annat. Och sen hoppar jag vidare på veckan efter det. Och den här veckan är midsommarveckan. Det är då min bästa kompis fyller år, för alla er som är nyfikna. Och här bestämde jag mig självklart för att göra lite midsommarstänger och musik, löv och jordgubbar. Och även en liten tårta som jag blev lite nöjdare med, eller ja, faktiskt mycket nöjdare med. Jag blandade i mycket rött och gult och lite brunt i den. Och det fick det att se lite mer tårtigt ut än den här gröna som jag gjorde på min födelsedagsvecka. Men jo, nu klipper vi lite igen och hoppar vidare till den sista veckan på månaden. Och den här veckan är roadtrip-veckan. Alltså ni hör ju hur mysigt, det här kommer bli så fantastiskt. Den här veckan ska vi åka upp till Norrland. Därför gör jag en liten bil här. Jag gör också lite löv och noter och allt möjligt för att jag ser verkligen fram emot det här. Jag tänkte att jag skulle åka upp till Norrland nu i våras, men det blev ju ingenting. Så att få åka upp nu, jag var ju uppe faktiskt i Sundsvall häromdagen bara. Ni kommer få se en liten vlogg från det. Men jag var bara där över en natt och jag var inte ute i naturen, utan jag bodde ju på hotell och var hårmodell och sådär. Så att det var inte riktigt samma sak. Men oj, nu pappade jag för mycket här. Vi ska hoppa vidare till nästa slag. Här har vi min selfcare. Och i vanlig ordning så gör jag 9 stycken trackers. Och mitt lilla tema. Och alla de här trackersna tänker jag ska vara väldigt mycket fokus på just mig själv. Så att jag unnar mig själv att faktiskt ta hand om mig själv. Och inte bara jobbar och redigerar och filmar massor. Utan faktiskt också unna mig skincare, AHA-peeling, face mask.
Sen har jag också en hårtracker där så att jag ser när jag tvättar håret senast. Body scrub, reading, water, väldigt viktigt att få i sig vatten. Och sen nature, alltså hur mycket jag är ute i naturen. Och även vitaminer, för att jag äter ju B12-vitaminer för att jag har en B12-brist. Så det vill jag tracka så att jag har koll på att jag har tagit en B12-vitamin varje dag. Sen har vi självklart min sömntracker också. Och den här lilla tracken har ju jag varje månad. Ni har säkert koll på den ifall ni har sett mina tidigare videor. Jag börjar med att skriva klockslag längst upp och sen skriver jag datum, ja, horisont, eller vad heter det? Inte horisontellt. Åt andra sidan helt enkelt, som jag glömt bort vad det heter. Och det fyller jag sedan i med små bars under de timmarna som jag sovit. Och sen sist men inte minst att det är i en flik innan det är dags för en flip-through. Så här har vi första sidan, väldigt mysig. Min månadsöversikt, och så ser ni flikarna blev här. Första veckan i månaden, andra veckan i månaden, tredje veckan i månaden och sist men inte minst roadtrip-veckan. Och därefter har jag ju såklart self-care och sömn. Och det är allting för den här videon, hörni. Så tusen tack för att ni har tittat. Ha det så jättebra och ta hand om er.